Danny, vad fan är det som händer här på Kockum? Ja, men så här är det, va? Det är lite revansch på smakstök. Ja. Och det är 4 år sedan vi startade igång den här lilla grejen. Ja. Där vi sitter och smakar på saker och ting i blindo. Mm. Och därför heter det ju smakstök, för det blir stökigt och vi smakar saker. Exakt. Såklart. Och denna gången så ska vi ha lite revansch på energidrycker. Ja. Så att vi har med oss Emil och Theo. Hej. Som är energidrycksmästare. Hej, hej. Våra kompisar med mest energidrycksaura. Eller? Ja, dricker ni energidryck? Ja, men det gör. Vilken kör du då, Theo? Det är ju Red Bull. Oh. Eller så är det typ Celsius och Nocco. De, precis. Jag gick ju och köpte in de här. Vad fan? Och gick och tänkte så, finns det en Nocco original? Kom inte fram till något och tänkte, skit i dem. Det smakar konstigt. Ja. Den enda jag dricker här är Monster, den som är lite så juice. Mango Loco. Ja. De har ju 2 stycken, det är Mango Loco och sen är det The Doctor, tror jag. Det kan jag tänka mig. Mm. Utöver det så dricker jag inte de här speciellt ofta. Nej, och detta är ju givetvis Theo Fiskeflyg, Emil EPG. Men den har koll. Den här, Euro-shoppen. Den har man blandat grogg med. Oh, är det smär? Det har blandats. Det har blandats. Vi har 2 stycken smakgeneraler med oss. Ja. Vi har Koffe och Jakob. Fy fan, jag tycker inte detta är nice. De luktar. Det luktar så jävla sött. Ni får inte kolla bak. Nej. Vi håller på här båda. Send in the energy drink. Tack så jättemycket, måste jag bara börja med att säga, till restaurangen här på Kockum Fritid. Ja. Fredag 49. Vi fick äta supergod frulle och nu har vi intagit deras lokaler. Fy fan, det såg som en riktigt avslagen. Dagen efter. Ja. Piss. Nej, men en öl. Fan vad äckligt det är att se energidryck. Det är meningen ska vara i burk. Jag har aldrig sett den utanför burk. Oj. Oj. Var det som fick jättestarka käkar av denna? Ja, det känns som att dricka suröl. Jag tror att det kommer vara problem med de här 3 små burkarna. Billighetsgäng. Absolut, absolut. Jag vet att Kong Strong kostar typ 4 kronor. Den är där. Bra pris på den. I Euroshoppen kostar den ungefär detsamma. Och den där Power Kingen, den var ju såklart tvungen att gå till en sån liten kiosk. Jaja, men den kostar ju 13 spänn där. Jag får låna Power Kingen. För den, Power King ska ju drickas med Malmögreppet. Den. Så du har ciggen där. Ja. Så dricks ju en Power King, eller hur? Ja. Och man är givetvis åkandes med buss. Ja, exakt. Du promenerar eller åker buss. Ja. Inget annat färdmedel om du dricker sista, Power King. Sista blåset tar du precis när bussdörren öppnas. Så. Blåser ut. Så, kastar den och sen så skannar du din biljett och så blåser ut luft in i bussen. Det är riktigt PK. PK original. Det här var skitsvårt. Ja. Jag sticker ut hakan och sa att det var lätt. Oh. Den här har ju tryckt Lidl på baksidan. Det är Lidl. Det är deras egen. Det är Lidl. Aldrig druckit. King är den. Den är kung. Strong. Starken. Bara namnet gör att den vinner. Vilka sätter du? Har du bestämt? Ja, nej, jag har skrivit 3 stycken. Jag har skrivit 3 stycken. Ja, men det är bara för att jag ska komma ihåg. Ja. Men jag kan sticka ut hakan här nu, va? Det är inte att sticka ut hakan, men bara för att vi ska få igång en diskussion. Det var någon av de här 3 vi drack nu. Ja. Jag är 100 med. Vi drack inte de här 2 giganterna, Monster och Red Bull. Men jag tror ändå jag har valt att låsa in en av de 3. Ja, jag är också i samma. Jag tror jag är mer säker på en. Alltså, vi den som tror jag. Jag tror det. Ja. Är det så de står där alltså? Ja, det är det. Är det? Ja. Det är inte bra. Eller är det lurande? Ja, det kan det vara. Eller, man tänker inte skitsamma. Det är drick nummer 2. Drick nu energidrick. Oljansmässigt, lite gulare. Detta var det här mycket piss. Nu blir det pils. Piss. Ja. Det är Mariestad det där. Oj, vad svårt detta blev nu helt plötsligt. Okej, taktiken känns ju glasklar ifrån matchförhärarna. Ni försöker göra det väldigt jobbigt genom att ta de små först. Ja. För att det är liksom, alla de är bara kopior. Ja. Nej, det var ju skillnad på denna och den första. Ja. Men den första kändes ju här och den här sprider ut sig på bredden i munnen på något vis smakmässigt. Kändes... En jämnare smakprofil hade du sagt. Kändes som att det var... Lugnare. Mycket mindre socker i denna.
Men jag vet inte hur det kan... Sluta läsa, Emil. Ja, nej, jag kan inte läsa det. Läsa sockerhalten. Men den här är ju... Den är billig alltså. Utan att... Jag kanske hjälper er lite grann. Jag tycker men att den här är ju billig alltså. Jag skulle säga att jag föredrar den första. Den här var kändes så jävla avslagen. Ja, faktiskt. Den var inte alls nice. Den smakar ingenting. Svårt. Riktigt svårt. Ja, jag har en gissning, men jag är fortfarande här. Ja, de här två sorterna har vi här. Och så är det givetvis så att glasen, underläggen som vi använder här idag, de hittar du på slask.gg. Ja, de är riktigt kingiga. Alltså. Och huvudbonaden också. Ja, nästan alla huvudbonaden förutom Emils mössa hittar du också där. En grogg tack, Ali Krybim, en stor start. Hittar du på slask.gg. Så är det med det. Ja, då har vi fintat den riktigt bra. Det är riktigt bra ordning. Vad hände där? Det ser livsfarligt ut. Det är bara kemikalier i den här. Riktigt bra utekväll då. Ja. Om du inte förnygar av Emils röst så är det Härsurf podcast som gäller. Jag har börjat få sån här... Nej, men tydligen så är det så att när man... lite sånt överintag av koffein. När jag druckit 2 koppar kaffe och sen så nu bara smuttat på 2 såna drycker. Så började rycka i ögat alltså. Ja, det är atombomben. Ja, atombomben. Detta ja, dricker. Det behöver man inte ens dricka. Fy fan. Det är som berocka sport. Ja. Ja, men någon slags... Fast lite klarare. Så gul den här var. Trippelfiltrerad. Fy fan. Eller? Ja. Jag inte. Det var fint, ja. Körde lite så här minnesassociationer på Teo eller vad är det som händer? Ja, men det blir lite så. Jag tänker smak och bara... Har jag vilken situation så... Ja. Jag tror det. Jag blir osäker nu när du, för jag har ju inte alls... Vill du att jag hämtar en riktig sing så du kan tända och köra den full experience? Ja, men jag vill ni det. Har du någon sån här billig vinterjacka med sån fake-pälskamp i luvan? Man heter såna skor som ingen trampar på sulan i. Uggs. Ugga. De går bredvid sulan. Ja, de har glidit av. Ingen har någonsin träffat sulan i morsan. Glidit av, ja. Fan, men alltså jag blev superosäker. När jag såg den så tänkte jag direkt att det var en helt annan. Och sen så blev jag... ni är här och snurrar alltså? Ja, faktiskt. Inte jag. Ni var här och snurrar? Ja. Nej. Jo, jag runt snurrar här någonstans. Där är okej. Jag snurrar här. Är det garanterat inte den? Det är garanterat inte den. Hur är det garanterat inte den? Det kan säga på färgen. Den har färgen. Hur många den har färgen. Du färgen på PK är samma färg som på Euroshoppen och Red Bull. Är det när du groggar? Alltså, för jag har aldrig sett dem i glas. Ja, men Theo, han tittar på urinet dagen efter. Ja. Får vi se vad den har för färg? Oj! Samma färg. Den kommer de tro det är den, tror jag. Mm. Oh. Jag ger ut mot kameran. Oh, andra sidan. Ja, okej. Ja, vänta, det är garanterat nåt. Jag är jättesäker på att du har jättemånga fel, tror jag. Tror ni att ni har druckit, eller så, ja, vi kör en som... Säg bara rakt ut. Kongstrong, har ni druckit den än? Ja. Ja, det tror jag. Ja. Så vad tror jag kolla på? Jag skulle säga att jag... Nu har jag inte sett, nu vet jag inte facit, men jag känner inom mig att jag känner mig mer... trygg på att bara kunna spotta in här är en billig. Yeah. Ja, men och den här är de två andra. Den här är den lättaste när man väl smakar. Det är också den äckligaste. Ja. Ja, den är jätteäcklig. Jag har aldrig förstått hur den här kan vara så stor. Ja, men det är stor burk. Cool logga. Fett design. Som har såna, de har såna monster trucks. Jag har dem. Ah, det är samma färg som den nu. Undrar om den kommer från samma fabrik. Ja. Lite kemikalier i grejs igen. Åh, den var sur.
Åh nej. Åh nej. Vad de är lika varandra. Ja, det är... Han är fintat jag själva. Åh gud, jag fick rysningar. Jag har varit alls sugen på mer energidryck. Där har vi facit. Men jag har facit. Jag känner mig väldigt säker. Kändes för er smaken bra, kändes taktiken given? Faktiskt! Ja, men vi försöker lura så mycket som möjligt. Ja, det, jag tror vi lyckades. Ja, så. Jag tror jag ska göra en ändring nu här i slutet. Jaså? Alltså, ska du utgå ifrån mitt facit? Mm. Nej, jag kommer bara hålla fast vid det jag skrev först. Jag tog Theo där sist. Jag tyckte han snackade, han var mycket så. Var inte mycket så? Mm. Att han visste varför han har druckit grogga. Han vet inte vad han dricker. Han bara dricker och blir full. Då är han halvgarderat. Eller jag svinner. Ja. Ja. Ska vi köra? Ja, absolut. Dryck nummer ett. Ja. Som vi hade. Det blir så svårt att bara försöka kasta sig in i världen av alla de här. Jag skulle påstå nu sätter vi dem i rätt ordning. Därifrån har vi ettan ju. Ja. Jag skulle vilja påstå att den står redan rätt. Det är kombi. Men jag är ganska säker på att det är den. Jag är också kongad. Nej, det är... Vilken är det säger? Jag har skrivit Red Bull. Så vi har en Red Bull, två Kong. För färgen, den enda som var illa, som jag vet, är den. Okej. Okay. Och den är inte alls som de andra. Men du har aldrig druckit de här rena. Du har alltid haft dem med sprit i. Ja, i glas, ja. Men du, man vet ju hur Red Bull ser ut. Ska vi ta facit innan vi bara förklarar det? Ja. Ja. Kör. Nummer ett, vilken ordning? Den står ju rätt. Den står rätt, det är Kong. Det är Kong. Theo är till Red Bull. Kuken. Oj, så mycket snack på dig. Ja, det är skitsnack. Wow. Vilket utlägg. Ja, för den har man sett. Wow. Nu blir jag ju jätte... Vad fan, den som var jättegul. Nej, det är världsbild. Visst var den god, Kongen? Kong Song leder, 4 spänn. Hon var sur som 4 kronor, det är helt brutalt. Ja. Man kan få en bok för 4 spänn. Det är bra på magen, det. Okej, okay, ja, Danny fick rätt. Ja, det kan hon ju. Nummer 2, vad har du skrivit åt, Danny? Jag skrev Red Bull på den. Ja. Theo? Euroshopper. Kong? Euroshopper. Då har jag inte rätt, alltså. Fasigt, Theo, ja. Ja, den står. Skulle inte säga. Det är Red Bull. Ja. Var det den som... Nej, det var den som jag sa. Den kändes som det var mindre socker i den. Mm. Ja. Det var den som spred ut sig på bredden i munnen. Ja. Många av er sa också att den inte smakade någonting alls. Ja, jag tyckte den var, smakade som en jättedålig kopia. Ja. Oj. Nej. Jag känner så, är detta den tävlingen där man vill ha full pott? Nej. Man ska aldrig skämmas för att man vet någonting. Nej, exakt. Det är mycket det också. Det vill jag bara ha för till protokollet. Jag kommer ha ett rätt i alla fall. Det är garanterat. Okej, okay. Nummer 3. Då skrev jag Power King. Red Bull. Där skrev jag Kung. Och Euro. Så där har vi 4 olika. Mm. Ja, vilka ska... Du kan byta plats på den och Euro. Fast jag har. Fy fan, alla rätt. Euroshopper. Det var Euroshopper. Vad gissar ni på 4? Monster. Men Monster. När då fick alla rätt? Ja, men när och den sista Euroshoppen kom in så var jag då skrev jag Monster direkt för bara på färgen. Okej. Okay. Och den sista var Power King, då skrev jag Red Bull. Ja. Då skrev jag Power King. Så jag fick ändå 2 rätt. Ja. 2 rätt. Emil. 1 Monster nailar jag. Danny, alla rätt. 5-5. Oh, nej. Energidryckskillen. Också den enda som bott hela sitt liv i Malmö. Detta gänget. Ja du Danny. Ja. Detta kunde du. Ja men det kunde jag. Fan, ja. Kände du att du kunde det eller var det, lite tufft? Ja men jag hade lite så här. Jag skrev 2 på vissa, 3 på vissa. Men sen så bara, ja men det känns mer... Kung på denna. Det känns mer på denna. Så att... Energidryckskingen. Du sa lite som jag då och började skriva olika... Ja, men precis. Men sen allt eftersom så valde jag då stryka under att den här låser vi in. Jag skulle vilja säga att de här 4 förutom Monster är väldigt, väldigt mycket bara energidryckssmak. Mm. Alltså det enda jag kan förklara det med, energidryckssmak. Mm. Och sen så är det någon som är... Som Kong var väldigt söt. Mm. Och Red Bullen var lite mer... Lite avslag. Ja, typ. Men spontant så kändes det som om det var mycket mindre socker i denna.
Nu vill man ha något annat i flabben, känner jag. Jag ber då. Monster Nitro nu. Oh, titta smuttat på. Tack för att ni har tittat. Tack. Lämna en kommentar. Vad är det vi ska smakstöka härnäst? Mm. Och vem ska vi bjuda in? Likea, prenumerera på den här YouTube-kanalen. Vi kan väl komma upp i 30 000, det tycker jag ändå kanalen förtjänar. Och sen slash.gg, där köper du din merch. Hälsof podcast, där har ni Emil och Henke och Hampus. Gissa saker och ibland läsa på. Theo, Fiskeflyg på Instagram. Jakob, hör du Menigo podcast? Koffe, hör du inte alls? Hejdå. Hej. Hejdå.